Ja, god afton mina damer och herrar, god morgon mina damer och herrar. Då var det dags för fredagsfräckisen igen. Har du hört att de har öppnat en restaurang på månen? Nej, hur är den? Maten är bra, men det är ingen atmosfär. Det fanns många fiskare och skeppare på västkusten som hade ett litet extra knäck i form av smuggling. Tullen som kom och förstörde affärerna för dem ibland var givetvis inte populära. En fiskare intervjuades av lokaltidningen på sin 70-årsdag. Bland annat frågade reportern om hur många barn farbrorn hade. Tre söner hade jag, två är i livet och en är vid tullen. Ups. Ja, när Tryggves telefon ringde svarade han kort och gott. Hallå? Hej, om du svarar nej på första frågan så vinner du 10 miljoner. Är du redo? Ja. Det var allt. Tack för mig.